Jag spelar som maskinen. Jag vet. Vad tror du ser en vecka nu? Vad har du på med? Jag vet inte, jag ska sätta igång med som jobb. Nej, se till att du har ett jobb för en gångs skull. Vad är det jag betalar dig för? Ja, lovar. Jag vet att ditt kontrakt går ut nästa månad. Ja, lovar. Jag ska fixa det. Då är din säkert att du är kvar. Ja. Igång. Kom igen. Ska. Amanda? Ja. Vill du vara Nadia? Nadia, hon är borta. Ja. Tack. Hallå, Nadia. Oh, hej du. Det är några knivar jag tänkte visa dig. Knivar? Ja. Har ni haft oss för sushi-knivar? Skulle jag kunna få röra lite eld av dig eller? Jajamän. Tack så mycket. Här. Är det du som är vaktmästare? Nej, det är jag inte. Alltså, vad konstigt. Jag sa att hon skulle komma snart. Borde väl göra. Ja, det... Oj, jag får inte säga det här. Men jag väntar ett paket med patentpapper och pengar i. Så jag hoppas att jag kan lita på det. Jajamän. Vänta. Du som är vaktmästare? Det är jag. Ja, du ska ta emot mitt paket som kommer. Det är klippar man tar i. Hur kommer det se ut då? Så här stort, typ ungefär, brunt och så vita snarare runt. Och det är väldigt mycket att komma direkt till mig. Ja, men då kommer det komma direkt till dig då. Nästa dag. Amanda, vad bra att du vet redan. Kom hit. Kom. Du pekar själv på den. Jag vet. Jag
jobbat en vecka? Ja, Nadia. Du dricker inget kaffe på en vecka? Jag vet, låt. Skojar du med mig? Tror du att Transformers, du vill laga sig själv? Nej, alltså. Jag ska inte ska fixa det nu. Ja, du sätter igång. Ja, Nadia. Alltså. Vad betalar jag dig? Ja, Nadia. Paketet kom inte i morse borta. Då tog emot det, så har jag inte rört det paketet. Vad är paketet? Paket är borta. Kom hit. Ja. Men hur kan man misslyckas med att ta emot ett paket? Jag vet inte om också tar det. Vi ringer polisen någon. Hallå? Men varför det? Är det en nödstation? Ja, mitt paket är borta. Men har du letat överallt? Säkert att du inte har tappat det bara. Men jag har ju inte ens fått paketet och är dumma vaktmästare inte ens har gett det till mig. Men har du pratat med Adja? Nej, nu räcker det. Men jag är ledsen. Ni två. Kom bort. Ja, hej, det är Filippa von Knorring. Ja, mitt paket har försvunnit. Ja, det innehåller pengar och patentpapper. Är det viktigt att det kommer dit? Ja. Jag skickar in stadens bästa brottare till dig genast. Jag har varit hit.